Hejsan, Lisa här. Det här är en video från en live hos Cillian Papers. Och jag tänkte att jag skulle göra ett one sheet minialbum. Så man gör alltså ett minialbum av ett enda papper. Om man vill då. Och inspirationen kommer vara från den här journalsidan som jag visade. Och jag jobbar på ett white stamping card från Crafters Companion. Så den här sidan med färger och lite stämplar och sånt kommer vara inspiration. Så vi ska börja med att sätta lite färg på pappret. Och jag har en sån här craft mat, den vita där på glasbrädan från Tonic Studio. Så den ska jag jobba på. Den pärlar färgen så härligt. Så jag börjar med att spraya lite färg. Twisted Citron och Mermaid Lagoon. Och det är de två färgerna bara som jag ska köra på hela det här pappret. Så det är ett helt A4 som jag ska försöka fylla med färg. Jag smushar ner pappret i det här, sprayar kanterna lite grann så färgen flyter så jag inte får så skarpa kanter. Och så torkar jag mellan varje lager och så bygger jag upp det här då. Så lite mer smushing och så får man ta bort färg och börja om så att det inte bara blir geggamoj av det utan man verkligen får de här två färgerna och bara lite mix av de två. Så torka, smusha, torka, smusha, torka och smusha tills man är nöjd med det här pappret. Så många lager blir snygga fläckar och lite små prickar och sånt där. Man får testa sig fram helt enkelt. Och det går att blanda oxider och vanlig distress stain, den vanliga sprayfärgen. Det gör snyggt. Så torka, torka så att det är torrt hela pappret. Sen tänker jag mig att jag använder lite stämplar. Jag var inte riktigt klar med julstämplarna kände jag från Tim Holtz. Så jag plockade fram dem igen. Och den här CMS 426 har jättemånga stämplar som inte alls ser speciellt juliga ut. Så jag tar den här med lite noter och musik. Det är ingen aning om det är julmusik eller inte, men vem bryr sig? Det syns inte. Så att jag stämplar den lite random över hela sidan åt alla möjliga håll. Eftersom albumet kommer vikas ihop åt olika håll sen. Och sen tar vi den här lite skriptstämpeln och byter färg. Och så gör jag samma sak med den. Stämplar lite överallt på hela bakgrunden. Samma sak där. Ingen som vet var det står. Så att det är enbart dekoration. Superläckert. Och nu då ska vi ta och få till det här vikningen innan vi gör det lilla albumet. Så det här kommer bli vikning i realtid nu. Ingen speed på den här. Så jag börjar med att vika det på lång och viker den mitt på. En vikning på mitten alltså, på längsta hållet. Och ju mer noga man är, desto snyggare album får man i slutänden. Så jag rekommenderar att vara lite petig med hur det hamnar i kanterna och sådär. Man behöver inte mäta, det är enbart vikningar på mitten och sådär så att man kan ha vilken storlek på pappret man vill faktiskt. Albumet formar sig ut efter det. Så en vikning på mitten är det som man börjar med på lång och sen gör man samma sak åt andra hållet. En vikning med kortsidorna emot varann. Och försök vara lite petig, sätt ihop dem bra. Jag har mitt falsben till hjälp här så jag kan pressa ner och få en bra vikning. Kör hörn mot hörn och tar varje sida för sig. Så får jag det ganska så bra och jämnt. Så nu har vi då vikt ett kors i den här. Och så är det dags att vika från kortsidan och in mot mitten. Så man stoppar vid mitten, alltså viker ena halvan på hälften. Försöker vara noga så att kanterna är jämna. Och så får man pressa ner. Ni ser att mitt papper spricker lite grann, men jag bryr mig inte så mycket om det. Det ska i alla fall vara ett art journal album så att det kommer inte vara så snyggt i slutändan i alla fall. Samma sak från andra hållet. Jag viker in kanten mot mitten.
Så nu har vi då några vikningar här. En på lång och tre på kort. Så det är det som behövs. Så man behöver inte mäta, utan på mitten och på mitten och på mitten. Det är det man behöver komma ihåg. Sen ska vi klippa den här. Jag ska visa med ett streck vart man ska klippa någonstans. Så man klipper alltså 3/4 av det här. 3 stycken av de här panelerna ska klippas. Så ni ser, den längst upp ska man inte klippa igenom, utan bara 2 eller 3/4 ska klippas. Spar den där längst upp. Så klipp igenom 1, klipp igenom 2 och klipp igenom 3 och stanna där. Så ser ut som ett par byxor när man är klar ungefär. Och det är då toppbiten man viker ihop och så flärparna zigzackar man ihop. Ni kommer få se det en gång till om en liten stund. Kommer jag visa igen. Så då har man sitt album. Så utsidan, framsida och baksida blir vit när man gör så här. Så där kan man antingen dekorera och göra på pappret, eller så gör man lösa fram- och baksidor som man sätter på det här lilla albumet. Det gör man som man vill. Jag tänkte lösa fram- och baksidor, så att jag gör samma paper smooshing med mina distressoxider på de här. Och sen kommer jag att göra klart det efter filmen. Eftersom det var från en live så hann jag inte riktigt göra hela albumet klart, utan gjorde en del av det. Och här kommer då vikningen igen. Man viker det på lång och pressar ihop de där 2 längst upp. Ni ser de som man inte klippte. De 2 ska ihop med varann. Ja, först var det vikningarna. Vik på mitten på lång, vik på mitten på kort och så vik upp kortsidorna. Det är så vikningarna går till. Så mitten åt båda håll och så viker man in kortsidan. Och så klipper man då 3/4 av de här så att det ser ut som ett par byxor. Och sen när man viker ihop då, topparten där, alltså längst upp, går ihop. Och så varje sin sida zigzackar man fram och tillbaka. Så man får en vit utsida och insida, alltså fram- och baksida. Kommer från baksidan av pappret. Och vill man sätta ihop det här då, så ta en stark tejp, eller det går bra med lim också. Någonting som håller ihop det. Så jag använder den här röda tejpen från Tonic Studios. Den håller superbra. Så en av de där 2 panelerna längst upp som vi inte klippte, de sätter man tejp på. Och så viker man ihop den där. Och då står man kvar med de här benen som man ska då zigzacka. Och då sätter man tejp eller lim på den mittersta utav de här. Det är lätt att komma ihåg. Om man inte vet vilken riktigt man ska ta, så ta den mittersta. Ni ser att ni har 3 paneler på varje sida om den är vikningen. Och så fick jag lite tejp på utsidan så att jag klipper av det. Lite kladdar. Men den mittersta panelen är det på, och så viker jag in den mot mitten. Då fastnar den där. Så nu har jag 2 blad. Och så gör jag samma sak med på den andra sidan. Jag har 3 stycken paneler där. Jag sätter tejp på den mittersta. Och så viker jag den in mot mitten så att den fastnar. Så, där har jag mitt lilla album klart. Och de här sidorna som inte sitter ihop då, det är ju alltså då fram- och baksida. Och här i ryggen så ser man att det ser ut som att det sitter ihop. Massa olika papper, och det gör det ju faktiskt. Vill man så kan man sätta ihop fram- och baksida också, och så bestämmer man bara vilken av de här som är utsida och insida. Men lite dekorationer då. Jag fortsätter med det här sättet med julstämplar. Med den här julstjärnan. För det finns en jättesnygg swirl där också. Så den passar bra att ha i kanterna på mina sidor. Så jag stämplar med en grön dyna Distress Ink. Och swirlar till det lite grann. Så jag har några uppslag att jobba på.
Och sen tänkte jag att jag skulle använda en stencil också och visa, där kan man också göra lite mönster. Så jag tar en brun dyna. Den här heter Ironworks från Tim Holtz. Lite svirliga snirklar så där. Så jag gnussar lite färg runt kanten med den. Och så om man vill kan man ju även inka runt kanterna för att få det ännu mer murrigt och brunt. Och en till rolig stencil är den här. Jag kommer inte riktigt ihåg vad den heter, men det är en shifterstencil. Men jag kör den som den är och låter bli att skifta den helt enkelt. Jag tror numret är 120 på den. Så det blir små diamanter, så det kan man också köra då. Antingen runt kanten eller köra den lite på bakgrunden. Och så tillbaka till den här Ironworks igen. Lägger den också lite grann mer i mitten. Och så kan man köra lite stänk. Jag körde med den första utav oxiderna som jag använde till bakgrunden. Den som är lite gulgrön. Och mer julstämplar då. CMS 429. De här kvistarna. De är perfekta att använda också. Och alla utav dem är faktiskt inte så himla juliga, utan det är bara lövkvistar. Supersnyggt att använda som dekoration. Antingen direkt på sidan eller om man vill klippa ut dem. Jag kör direkt på sidan. Tänker att det är lite bra att bygga upp. På den här har jag klippt ut dem så de sitter under den där buggen faktiskt. Så jag försöker att inspireras av den här med stämplarna och kvisten och lite alltihopa. Här var det prat om den röda tejpen. Ja, jag stämplade lite grann. Och som sagt, jag blev lite kär i de här buggarna från Tim Holtz. Ni såg namn och nummer där på sättet. Så jag tar nyckelpigan. Den vill jag använda. Stämplar henne. CMS 410 heter sättet. Specimen. Och klipper ut den här. Något litet spröt åkte nog iväg, men sånt som händer när man har saxen. Och tar lite brun distressink och kör runt kanterna. Man får vara lite försiktig med benen, bara hålla ett finger under så att de inte går av. Och en favoritdekoration, lite sytråd. Och här har jag lite utav Dinas gelmedium för att limma fast den här. Och det är bra med lite extra klabbigt eller någonting. För då kan man limma på både den och så ta den med sig sytråden på samma gång. Har man tejp så är det lätt att sytråden bara fastnar i tejpen och så fastnar det inte ner på sidan sen. Så lite mer klibbigt behöver man ha. Ja, och så lite text då tänker jag. Så jag hittar på mina snarky stickers här från Tim Holtz. Så en sån får den bli tillsammans med nyckelpigan. Och så kör jag kanterna på den med en fjordbollpenna. Och det gäller att torka den så att man inte klabbar runt det helt enkelt. Ja, och så tänkte jag faktiskt att jag skulle köra en liten överraskningsgrej här. Jag körde ju en live inte så länge sedan med lite foil quill med Scan & Cut-maskinen. Så den här pennan jag håller i, den hör ju egentligen till maskinerna man kan köra. Scan & Cut, Sulet, Sizzix och Cricut. Och ta inte i spetsen,
Varning, varning, den är alltså varm. Den här sitter i ett USB-uttag. Och så drar jag den över min folie och får alltså då folien att fästa på sidan. Och det här var ju lite kul, för den här hade jag hade aldrig kunnat stoppa in boken i maskinen och gjort det här. Och sen hade jag haft freestyle-pennan. Det finns alltså en penna som är gjord för att du ska hålla i den och skriva eller rita med den. Då hade jag kört den, men eftersom jag inte hade den och inte riktigt ville vänta tills den kommer hem, så då tänkte jag att jag provar helt enkelt med den här som hör till maskinen. Och det funkar ju alldeles utmärkt. Så principen var väldigt, väldigt rolig. Då kan jag använda mina spillbitar av folien som jag har kvar sen andra bitar. Och det ska vara deras egen värmefolie för att det ska funka, för den är lite tunnare än de andra värmefolierna. Och är det för tjock plast så orkar den helt enkelt inte värma fast folien, då funkar det inte. Men We Are Memory Keepers egen folie som hör till den här foil quill, den funkar bra. Och här ser ni att jag har kommit ihåg och dragit ur den, och så bara visar jag hur man kan använda den med en stencil också om man vill. Så fram och baksida ska vi ha på den där sen, men det kommer jag att göra klart efter videon. Eller liven som det då var, för att vi hade inte riktigt tid att göra alltihopa. Och här kommer då en skiss på hur man gör det här albumet. Vik på lång på mitten, vik på kort på mitten, och så viker man båda korta halvorna in mot mitten. Så de vikningarna ska man alltså ha på sitt papper. Så man behöver inte mäta, utan bara vika på mitten och mitten och mitten. Och sen klipper man då 3/4. Klipp, klipp, klipp. Spar den sista längst upp, så den får sitta ihop. Så kan man då vika ihop det här sen. Och det faller sig ganska naturligt hur man ska vika. Så det blir som en zigzaglinje hela alltihopa. Så där var mitt album. Jag har fram- och baksida och jag har det jag inspirerades av. Ett litet ettpappersarksalbum, om man ska säga det på svenska då. Och massor av julstämplar, lite oxidsprayer. Ja, det var vad det hela blev den här gången. Så stort tack för att du hängde med och kikade. Vi ses i en annan video. Ha det så bra. Hej då!